Hej YouTube! Ska du säga hej YouTube? Hej YouTube! Vad ska vi göra nu? Vi ska bygga en fire truck. Vi bygger en brandbil ska vi göra. Ja. Från Facey, från City Rescue-serien. Fire truck! Ja, brandbil ska vi se. I'm left open. Ska du, men du kan... Så. Du ska få upp den här, ska jag bara klippa. Så. Vi får se vad som är i lådan då. Tror du det finns alla bitar med här? Tror du det? Vet. Får det? Får vi se. Vad har vi kunnat se? Wow! Titta. Får vi se. Var det något? Är det någonting mer? Yes. Ja. Jaha. En stege. Så du får det vara. Två stycken. Ja. Och det har vi... Vänta för någonting då. Det är massa verktyg. Ja. Yxa och spade och hammare. Och... Vi får se var den ligger. Var någon mer? Japp. Jag tror det är mer. Var är instruktionerna? Instruktionerna också. Men det var bra. Den kan vi behöva ha. Så. Jag tror man börjar. Man börjar här. Man börjar här. Man börjar här. Mm, ska vi se om vi kan hjälpas åt här då? Ja. Vart börjar man? Jag tror att vi ska börja... Vi ska öppna den här. Jag ska titta på den. Nu börjar man den här. Ja, vi kollar på den här. Nu börjar vi skydda infektionerna här. Nu bygger vi upp instruktionerna. Jag vill ta bort dem så länge. Så. Big fire truck! Den stora brandbilen. Nu ska vi se. Då ska vi ha det här. Mm. En sån och en sån. Okej, okay, då hittar jag dem. Mm. Mm. Det ska vara fyra. Och Plus vi ska se, vi får räkna de här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, den ska vi... Ja, vi ska se. Jag ska... Nej, den ska vi nog ta på. Vi ska ha svarta. Så. Ja, vi ska kolla här. Här! Jag ska räkna här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En sån. Och så? Nej. Den ska vara en sån. Med 4 och 2. Då är det här också. Jag ligger den här också. Så tar du ut allting här. Ah! Så. Jag hittar dem. Mm. Är det svassor? Ja, precis. Och sen ska vi ha en lite längre också. Med 1, 2, 3, 4, 5. Menar ni sån? Ja, precis. Den är med hål i den. Ja. Så. De börjar med, det är det som är på första här. Då ska den ligga så. Mm. Så. Japp, jag vill ligga. Ja, vänta, vänta, låt den ligga där. Men, så, var är limmet? Nej, vi hoppar över det nu, vi tar inte det nu. Så. Och sen så ska den sitta, måste vi ju kolla här. Åh! Där, då ska den sitta så. Men jag... Vänta, vänta, jag ska bara kolla här. Så det är två stycken kvar, du ska få trycka här. Ska jag trycka? Så ska den sitta. Och sen så blir den blå. Men, titta här, man får väldigt riktigt titta. Och sen så blir den blå. Nej, så tar vi blå, tror du den är grå. Så. Blå. Den här, vad ska vi göra med den sen nu då? Nej, det är den, nej den är inte blå. Det betyder att den har vi redan byggt. Det är så de har gjort. Så den är färdig. Detta är den blåa där nu. För den har vi byggt här så det blir så. Mm. Nu ska vi ha en sån här svart med hål i igen. Va? Med sån med hål i så. Som den är. Där. Den. Den. Då ska den sitta där. Mm. Och sen ska vi ha en sån till va? Ja. Jag ser det.
Då ska jag sitta där, ja. Precis jämte den. Så. Titta. Så ska man göra. Precis. Jag visar här. Så ska det se ut när det blir färdigt. Men jag ska titta av alla bitarna är med. Bla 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 bla. Alla bitarna är kvar. Är de kvar? Ja. Är det med alltihopa? Bra. Då ska vi se. Då ska vi ha... Att bitarna bara där. Titta här. Då ska vi ha fyra sådana. Små svarta med två sådana pluppar på bara. Jag ser den. Ja, och det är den också. Två. Så fyra stycken sådana. Där, tre. Och där va? Ja. Fyra. De fyra, man lägger bort dem på sina egna. Det som inte ska avta, det tar vi sen. Jag ger det. Det ska vara en sån. Va? Fyrkantig. Sån stor. Har du svart? Jag ser det. Nej, svart. Svart kan jag ha. Och svart. Ja. En sån. Och sen ska vi ha fyra sådana. Åh. Är det den? Ja, fyra stycken. En. Då får vi räkna också. Nej, inte den. Där, titta. Två. Men jag ser det lätt. Ja, men det ska vi ta nu. Vi ska följa ritningen här. Vi ska ha två till sådana. Det är fyra hjul, eller hur? Där. Tre. Och där. Ja. Fyra. Då ska vi se. Då ska de sitta... Jag vill trycka på. Vänta. En sån. Där. Och sen? Den ska sitta där. Så där. Ja. Precis. Så. Jag kan trycka. Jag tror man... Husverktyg där. Nej, men det tror jag inte. Men jag tror det. Ta den så tittar den där. Där? Nej. Ja, vi vet. Det. Jag vet. Men det är svårt när du håller. Jag ska se. Jag gör det andra sidan. Så. Och så den på andra sidan. Så. Sen en sån. Ska sitta där. Så ja. Och sen lika långt på den sidan. Där. Först en sån liten där. Bra. Titta. Det blir samma som den bilden. Ja. Det får vi ändå hoppas att det är. Och så ska jag ha den också. Det ska vara bara två hjul. Så, och sen den ska sitta i mitten. Här. Där tror jag. Så. Jag har sett ut här nu. Bra. Det var då. Och sen. Nu ska vi, nu kan jag låta den ligga där. Så tittar vi var vi var nu. Då ska vi ha två sådana vita. Jag ser. En till. Där, bra. Och sen ska vi ha två sådana stora svarta. Bra. Och sen ska vi ha två sådana. Det är nog dem, ja. Den och den. Så. Då ska vi se. Då kan du ta den, Jean. Sätter du den i mitten. Så. Bak. Så. Och sen fram. En likadan där. Bak eller fram. Jag vet inte riktigt som vilket den är. Det är nog samma. Där. Ja. Sen, och nu är vi. Ja, vänta, ska vi se här. De vita på sig, andra hållet. Får vända på den. Så ja. Då vet jag att hålla där bara. Och sen på andra sidan.
Jag ser ingenting var jag ska lägga dem. Mm. Om det håller. Sen... Just det, du håller där. Mm. Så. Så. Sen ska den sitta där. Så. Mm. Och den ska sitta bak. Ja. Precis. Du gör det. Och sen. Och sen. Så. Den är lite som en banan den här. Titta. Så. Nu ska vi se. Då ska vi ha två sådana. Titta här. Fyra sådana vita. Med två på bara. Sådana. En. Två. Jag ska de vänta lite. Sandlägga de här först. Tre. Ska du ha fyra stycken. Fyra. Och så ska vi ha en stol. Två stol. Nej, det är ingen stol. Den. Mm. Och sen ska vi ha fyra stycken. Såna. En. Två. Tre. Och fyra. Mm, det är det som vi ser. De här vita ska sitta där, där, där och där. In i varje hörna där. Titta! Jag måste titta om du ska lägga där. Japp! Ja, det stämmer. Så jag tror det. Jag vill titta på bilden. Mm. Nej, de. Har jättehår. Min pappa håller den bara. Så. Bra, titta. Nu ska vi se på gruppen. Jag ska se. Blapp. Vi kommer se här långt. Nu ska vi se var stolen ska sitta. Den är lite svår. Ska jag pricka in den? Ska jag pappa ta den? Där! Nej, ja, det satte den där. Är det fram? Mm, det blir fram det då. Så. Då har vi gjort det. Nu ska vi leta upp nästa bit här vi ska ha. En sån. Där ska han ha sån. Och sen? Två röda såna. Nu ser vi hur många är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken. Nej, det är bara 6 stycken bara. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi ska vara längre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Sån, en sån till. Där. Den kanske. Den. Och. Ja, men det är bara ha två stycken såna röda. Där. Och sen ska vi ha två såna vita. Då ska vi se. Vi kan börja med de vita som håller i där då. Där sitter ju stolen. Den är där. Bak! Bak. Då vill du få de vita, va? Där. Bra. Då ser man inte den vita som är under. Nej, det är bara till. Och sen den ska faktiskt sitta där. Där. Så, ja. Fick du hitta den där? Bra. Och sen ska vi ha de här röda. Nu ska vi se här. Då ska den sitta där. Där? Lite längre bak. Där. Jag bara sätta fast lite utan det. Så, och sen likadant på den sidan. Där. Jo. Titta, nu börjar den bli lite röd och svart och vit här. Nu ska vi se, det ska vara nästa grej här. 1, 2, 3, 4. Det ska vara såna. 1, 2. Såna. Ja, den ska vi också ha. Vi ska ha 4 stycken såna. Där. Där. Och där. 4 såna. Och 2 såna gula.
Och vi ska ha en sån svart. Alltså då ska sitta där. Ja, vänta lite, vänta. Och två stycken vita såna. En, två. Nu har vi tagit fram det som vi behöver ha för nästa bild. Då ska vi ha den svarta där först. Vi tar den svarta där. Den ska sitta framför stolen. Där? Nej, närmare stolen. Där. Bra. Och de här vita som du har där, de kan vi nog kanske vänta lite med förresten. Du tar de här först. Vad ska du? Där. Där. Jo. Oj, nu. Oj, titta. Så. Så ja. Och så likadant på andra sidan. Det är julhusen, vet du. Så. Ja, men det där fick vi samma problem här, att den bitar där. Åker ner, ser du det? Så den inte passar. Så. De måste pausa. Så. Och sen ska vi ha likadant. Här då, ska vi bara se händerna lite. Där. Ja, precis. Och så den. Nej, det blir fel. Där. Så. Och sen har vi de här vita. De ska sitta här. Nej. Så. Andra hållet. Där. Och så likadant här på den sidan. Jag ska titta mer på bilden. Vänta lite, vi ska ha en gula också. Där, de här ska vi ha med. Vi är där nu. Då ska den sitta. Nej, vänta lite. Vänta. Jag ska se. Jo, där. Precis så. Vi kan få andra. Du kan nästan snurra. Nu blir det nästan gul på den. Ja. Då ska vi se. Då ska den vita som du har där. Mm. Den ska sitta i mitten där nere. Där. Och den. Ska jag sitta i mitten där uppe? Ja. De blåa. En där och en där. En där och en där. Nej, där. Men du får säga vad det går bra för kameran. Ja, men det gör det. Så. Ah, så. Jag ska bara hjälpa att trycka lite så den fastnar riktigt. Så. Mm. Och ska vi se, vad har vi någonstans? Där ska vi se. Då har vi, vad har vi kvar nu? Är det de två röda bara? Ja. Då ska den sitta på den gula. Och en på den. Det får ingen plats att vara där. Ah. Så. Titta, nu börjar det hända någonting här. Mm. Vad har vi sen? Nu ska vi ta nästa bild. Vad är det?
Där borta så ska vi ha den sista yxan där. Där. Mm. Nej, längst bak. Längst bak, längre bak, längre bak. Nästa steg, där. Där, inte emellan där, där. Där. Mm. Så. Oj. Vad gör du? Nej, jag skulle bara dra upp den lite. Så, kan vi visa här hur det ser ut nu då? Om vi kommer så här långt. Bra, då ska vi se. Det var den. Nu får vi vända på sidan. Titta, vi kommer till andra sidan. Ja! Nu ska vi se. Nu ska vi ha en... Inte den. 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 Och den, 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 och den. Allt. Nu ska vi se, den lilla där ska vi ha här. Ja. Så det här blir... Det här måste vi... Så. Så ska den vara. Mm. Sen har du den sån grå där va? Mm. Ska vi se, den ska sitta där.
Och jag vill. Ja, ta verktygen här nu. Det hjälper mig. Ska vi se. Ja, man ska bara se så att vi får på rätt ställe. Nej, man ska baka ett steg till. Där. Taska. Så. Så. Och den andra, gråa. Ja, vänta. Den sitter längst bak, så. Ja. Och så har vi tak. Tak. Jag vill rana det. Kan du sätta fast dem här? En. Två. Och den andra där kan då lite så, ja, precis. Titta. Brandbil! Nu börjar det bli en brandbil. Men kan man inte hoppa i den? Nej, det kan man inte. Man får lyfta av taket och sätta i en gubbe sen. Bild. Ska vi se här. Då tar vi en. Två sådana. Sen ska vi ha två genomskyllningar igen. Tror jag. Men det ser ut som att bara ha blåa. Röda ska vi ha. Då ska vi ha. Vänta lite. Nej, inte röda nu. Vi ska ha någon blå. Jag ser den. Nej, vi ska ha blåa. De här blåa ska vi ha. De. Och... Var ska de sitta då? Två gula sådana. Ja. Och två stycken svarta sådana. Ja. Ska vi ha. Vad svarta. De gula ska sitta där, samma som de blåa, fast där nere. De. Så ja. Bra. Och de blåa där. Ska sitta där, jämte den gula. Det är svårt. Hur är det som kollar den? Så ja, sen den andra åt andra hållet. Lite dikt. Så. Precis, bra. Sen ska vi gå här. De två svarta där nere. Ja. Vi kan kanske ta de gula först, det är nog lättare. Börja med de gula där uppe. De är svåra de. Titta. Ska jag hjälpa dig med? Vi kan ta bort den så länge. Vi sätter dit den sen igen. Ja. Ah.
Mm, och den andra gula där. Och de söta där. Precis. De borde ut. Så. Mm. En. De svarta är jättesvåra. Gick det bra? Mm. Titta, nu sätter vi tillbaka den här igen. Så. Vad ska vi ha sen då? Ska vi ha en röd sån? En. Sen ska vi ha en sån. Tre. En två. En sån. Och en sån. Fyra. Nu ska vi sätta ihop de här först. Ska jag börja med det? Mm. De här lite billigt här. Oj. Ja, det är så att de flyger i regn. Och så den svarta stora. Mm. Ja, nu satte jag på den åt fel håll. Öl. Så. Va? Får jag titta? Får jag titta? Så ska det vara. Men var ska den andra, vad är det då på där? Vad hade vi där? Då ska den sitta så. Va? På dit? Det vet jag. Och sen den svarta. Nära. Där. Titta så. Vad många blinkande ljus! Mm. Hela staden och släpper förbi bilarna. Ja. Som det går jättefort. Mm. När det brinner. Där rillar brandbilar. Det gör det? Ja. Det är bra. Nu ser vi, kan ju börja med de röda där. Mm. Nu ska vi ta där. Och där. Och där. Oj. Några delar. Nu ska vi se här, gubben. Vad hade vi mer? Jag ser den. Men, ja, men den tar vi sen. Vi börjar med, vi tar och bygger här först. Den vita. Två. Nej, den. En sån. Oj, vad hårt. Och den var lite dum. Så. Så. Sen den vita där. Mm. Ska vara där på den gula där. Bak. Så. Och sen... En vit. Vänta lite. En vit till där på. Och den vita du har där ska sitta där på den röda där bak. Hoppas att det inte lammar. Oj! Där! Nu! Nej. Det där var lite dumt. Ja, den sitter fast. Där! Nu kom den här. Japp. Bra. Det var det. Då tar vi nästa. Det ska vara en blå. En röd. Jag gillar dem. Vänta. Och sen en röd sån. Och en gul. Nej, inte ett huvud ska vi ta. Den. Så. Den tisala huvudet. Ja. Så. Ja. Precis. Nu ska vi se var den ska sitta. Den ska sitta där. Då hänger jag den där. Nu vet jag vad den är. Ja, det blir rätt så, ja. Precis. Yes.
Jag ser inte fram. Jag klarar det. Ja, det tror jag nog. Så ja. Bra, titta. Nej. Kan man inte dra ut den? Pappa, kan man inte dra ut den? Jo, det kan man göra. Det är starkt för mig. Nej. Titta här. Nu är snart en gubbe färdig. Men det ska vara tre gubbar. Två. Men det är två huvud. Här en till. Och han ska hålla i telefonen. Vart är den? Telefonen. Är den borta? Där är den. Så. Två ben. Mm, jag tror att den sista gubben. Ja. De har också keps. Den har också keps. Mm, vårt har keps. Goddå, hustru, brinner det här? Nej! Walkie-talkie. Nu har du blandit. Det var hård den var. Vilken? Så, den armen var svår att få i. Han såg gärna arg ut, den gubben. Mm. Får titta. Så, det var lite extra bitar med. Nej, gå ut åt. De behöver inte ha. Då får du titta. De. Nej, de behöver inte ha. De är lite över. Nej, nu kan du sätta. Jag vet inte, nu ramlar jag med någon. Jag tror man kan passa dem med de andra bitarna som inte är. Ja, vi får kolla på det sen. Ska vi se. Ska vi sätta en gubbe här kanske? Han kan sitta här. Och vad ska den andra? Den kan sitta inne. Oj, vad arg den ser. Ska den sitta inne? Ja. Det ska vi se om han kan öppna här då. Jag kan! Ja, men det kommer nu. Jag kommer. Där. Kommer du åt den sätta i den där då? Nej. Måste man ta bort den andra också då? Ja. Ska du sätta igen den nu då? Du! Fan, kan du sitta och köra här inne? Svårt att sätta in. Ja, lite. Jag sätter in! Ja, så får de här inne då. Tung. Det var båda. Oj! Så, ja. Det gör de lite grann. Och så gör de då. Där! Jaha. Så. Titta på andra sidan. Så. Nu är jag färdig. Då ska vi se om det funkar. Ja, testa nu då. Ska vi visa hur den blev också? För kameran. Så. The car is färdig. Den är färdig. Kameran. Titta, vad bra. Ser du kameran? Titta. Ska vi säga hej? Tack för denna gången YouTube. Tack för denna gången YouTube. Vi ses snart igen. Vi ses snart igen. Hejdå. Hejdå.